Jag vill välkomna er på det här eftermiddagssessionen om hur man jobbar med riktlinjerna för hälsoundersökningar via arbetsplatsen. Och vi har delat upp eftermiddagen att vi jobbar med en kort introduktion som jag gör just nu. Och efter mig kommer Ragnhild och berätta lite mer om den första steg i vår riktlinjer. Och vi tänker jag har frågat de individer som har varit med i riktlinjegrupp att ge en 10 minuters presentation. Och efter detta kommer de med en diskussionsfråga till er, vilken ni kan diskutera med varandra med, i par eller med tre. Och då återkopplar vi det. Vid detta har vi en diskussion i stora grupp. Så vi börjar med en presentation, har en diskussionsfråga och då tar vi en stor bikupa och då tar vi en stor diskussion i hela gruppen. Och då kommer nästa presentation, en diskussionsfråga och en diskussion i stora gruppen. Så då blir det lite interaktivt. Så tänk er, i morse har ni lyssnat väldigt, väldigt mycket. Ni har suttit still och hört Irene och mig berätta om våra riktlinjer. Och nu jag tänker att vi kan göra det lite mer interaktivt. Och att ni ska komma med frågor som ni funderar över. Och ni får vara kritisk. Och vi ska försöka svara era frågor. Så hade vi tänkt att lägga upp nu på eftermiddag. Det ska vara väldigt praktiskt inriktat. Så därför har jag också frågat att våra riktlinjegrupp medlemmar som själv jobbar i praktiken, där de ska presentera och inte jag, så det inte blir för mycket forskning. Ja. Så först innan jag börjar, för jag har inte med nu på förmiddagen. Men jag vill såklart tacka min eller vår riktlinjegrupp och alla som har varit med i detta. Vi har jobbat med att utveckla riktlinjer för ett helt år. Det har varit intensivt, som Irene sa, roligt. Och vi har alla, inklusive jag, lärt mig väldigt, väldigt mycket. Men det har varit väldigt kul att arbeta med de här riktlinjerna. Så här har jag listat upp alla deltagare i riktlinjegrupp. Inte alla ska presentera idag, men jag tror väl att vi får tacka alla ändå. För alla är här och alla går runt och hjälper till med att svara på frågorna och att kanske lyssna lite i diskussioner det ni har mellan varandra. Ja, tack för ordet, Lydia. Jag heter alltså Ragnhild Ivarsson Walter, företagsläkare, jobbar på kommunhälsan i Eskilstuna. Jag har jobbat med levnadsvanor. Det är till min kamera bara. Hör du mig ändå? Ljudet i salen. Jag hörs. Kan vi fixa ljudet så jag hörs bra då? Nej, jag kan inte göra det. Då försöker jag höja rösten så att det hörs bra ändå och hoppas att du som spelar in inte blir alldeles lomhörd. Som sagt, jag har jobbat med levnadsvanor i min egenskap som företagsläkare i rätt så många år nu, deltog först i riskbruksprojektet som projektledare och sedan i samarbetet som Svenska Läkaresällskapet och Socialstyrelsen hade kring läkares samtal kring levnadsvanor. Och Stig Norberg, som var min kollega där, har med sig några av de broschyrer som vi utarbetade där. Var sitter Stig, Mona? Där. Och de broschyrerna får ni gärna ta efteråt. De handlar om samtal, rökning och alkohol. Och finns också att ladda ner på nätet, förstås. Jag har blivit ombedd att prata lite kring företagshälsans uppdrag och arbetsmiljölagen. 65% av den arbetande befolkningen ungefär är anslutna till företagshälsovård. Och vad uppdraget är, det vet vi alla. Det beror på den som beställer, kan man säga, plus en del lagstiftning kring
de hälsokontroller som behöver göras om man jobbar med särskilda arbetsuppgifter. Men det är ju inte precis det vi ska prata om här. I arbetsmiljölagen så skriver man i 3 kap. 2 § att arbetsgivaren ska svara för den företagshälsovård som arbetsförhållande kräver finns att tillgå. Och vad menar man då med företagshälsovård? Jo, vi är en oberoende expertresurs inom arbetsmiljö och rehabilitering. Men vi ska också jobba med att beskriva och arbeta med sambanden mellan arbetsmiljö, organisation och produktiv och hälsa. Och då kan man ju fundera på lite grann. Vad spelar det för roll egentligen? Vad medarbetarna har för levnadsvanor? För de som var här på förmiddagen så kommenterar jag en fråga från journalisten som var med då. Vad spelar det för roll? Hur tänker vi kring etik och så? En arbetsgivare har ju kanske folk anställda i 3 år eller 6 månader eller 40 år. Tänker man kort eller långsiktigt? I vilket fall som helst så är man ju intresserad av att man kan göra det arbetet man är anställd för att göra. Och tänker man långsiktigt och klokt tycker jag, då tänker man längre än så. Man ska må bra under tiden och att man ska kunna prestera under tiden och man ska också kunna må bra senare. Så det är förstås viktigt att ha tillräckligt friska och välmående medarbetare som kan göra jobbet. I en debattartikel i Dagens Samhälle 28 augusti så skrev VD för Sveriges företagshälsor Peter Munk av Rosensköld ett inlägg om att regeringen bör stärka satsningen på hälsosamma arbetsplatser. Man kan ju säga att det kom som hand i handsken till den här dagen och till det arbetet vi har gjort. Där han skriver också att sambandet mellan arbetsmiljö och hälsa är tydligt. Och att regeringen därför bör möta den skenande sjukfrånvaro som vi ser de senaste åren med resurser för att förebygga. Och bland annat då som en av de 3 åtgärder han föreslår det är att öka möjligheten till skattefria hälsosatsningar och särskilda insatser till riskgrupper när det gäller ohälsa eller hälsosamma levnadsvanor. Förekommer ohälsosamma levnadsvanor hos medarbetare då? Ja, så här ser det ut i befolkningen ungefär i alla fall. Dagligrökningen har gått ner något, även om den ökar bland unga kvinnor igen. Men omkring 13% i alla fall. Alkoholvanor 14%, otillräcklig fysisk aktivitet 35% och ohälsosamma levnadsvanor 20%. Sen har vi det här med stillasittande också. Det finns inget liksom mätt på hur stor andel av oss som sitter alldeles för stilla. Men vi som sitter här gör det förmodligen i stor utsträckning, eller hur? Det var det jag skulle behöva komma ut på nätet för att ändra på. Vi får se om vi kan fixa det ändå. 20% av sjuklighet och för tidig död anses bero på just de här 4 levnadsvanorna. Och kunde vi ändra på det här så säger WHO så skulle vi kunna förebygga 80% av stroke och hjärt-kärlsjukdom. 30% av all cancer och till rätt stor andel typ 2-diabetes förebygga eller förhindra. Förstås jättestora vinster bara så. Levnadsvanor som jag nämnde alldeles nyss. En del av de riskerna som är med det förstärks i arbetsmiljön. Om vi tänker rökning, damm, rök, mikropartiklar av olika slag, skiftarbete och goda matvanor, en svår nöt att knäcka för många. Nikotin, kärlsammandragning, vibrerande verktyg. Alkohol, ja inte bara om man kör lastbil och truckar utan också om man arbetar som företagssköterska eller forskare eller controller eller vad som helst som påverkar tankeförmågan och närvaron. Vilken kondition vi har
vilken styrka när det gäller tunga och repetitiva arbeten, och vi har ju stora arbetsgrupper som verkligen egentligen behöver ha en väldigt bra fysisk förmåga, till exempel inom vård och omsorg. Det är ju inte så då att arbetsmiljön bara förstärker allt ont så att säga, utan som Irene nämnde tidigare på förmiddagen, arbetet kan också ha en främjande roll och har det för de flesta också. Jag ska inte alls fördjupa mig i det här hur det ska gå till, hälsoundersökningar via arbetsplatsen. Vi kan göra det individinriktat eller också gå in på arbetsplatsen. Det viktiga i det här, det är ju att man tänker till innan, att man planerar, att man har ledning, medarbetare med sig i arbetet och hur det ska gå till, så att det inte dimper ner som blixtnedslag och sen går över som en åskur också. Fundera över vad det faktiskt är man vill ta reda på. Vad man har tänkt sig med det. Vad arbetsgivaren, den som köper det här av oss, vill ha ut av det. Vill de bara att företaget ska gå jättebra, eller vill de ha friska medarbetare, eller vill de minska rökningen, minska sjukfrånvaron? Cecilia som kommer att prata efter mig kommer att gå igenom det här mycket närmare. Men som sagt, det gäller att tänka före. Vi har en punkt här nere som står kartläggning av levnadsvanor och labbprover. Labbprover är ju inte precis någonting som vi förordar i de här sammanhangen. För som, jag kommer inte ihåg om det var Irene eller Lydia som sa det på förmiddagen, att ta en massa labbprover så där rakt upp och ner i luften, det är väl många som är intresserade av det och som är lättsålt också. Men det gäller att tänka till, vad finns det för medicinsk indikation att göra det här? Att inte helt helöst bara ta ett labbatteri. Det kommer bara att ge mer diagnoser, mer oro och ökade kostnader. Utan det ska finnas en medicinsk indikation och att man har tänkt till före. När jag gick min vidareutbildning till allmänläkare så gick jag en kurs då som hette Laborera rätt och lagom, och den gjorde faktiskt djupt intryck på mig. Att man ska veta vad man ska göra med provet innan. Men det är inte förbjudet att ta labbprover även om det inte är nämnt särskilt i riktlinjerna. I de här nationella riktlinjerna för sjukdomsförebyggande metoder som kom 2011, så det enda testmetod som nämns där, det är faktiskt ett BMI. Och sen det viktiga, utvärdera. Inte bara göra massa saker och så blev det ingenting mer av det för den som genomgår det här. Vad finns det för hinder då att göra en hälsoundersökning vid arbetsplatsen? Ja, vi har absolut det här alltså, att den som köper det här och de som är med i det måste känna att det betyder någonting för dem. What's in it for us? Andra hinder kan ju vara att vi har inte implementerat det här ordentligt. Vi har inget stöd från ledning eller de som ska delta. Arbetsgivaren har inte en aning om vad de betalar för. De vill bara ha en hälsoundersökning. Det här lite etik. Anställda litar inte på sekretessen i det här. Det måste ju vara alltså alldeles klart som korvspad, eller helst ännu klarare, att det här är faktiskt sekretess. Vanlig sjukvårdssekretess gäller här också. Såvida inte man har friskrivit sig där. Men då måste ju det vara klart. Och ja, min egen kommentar, det låter väldigt märkligt om man skulle göra det. Det är faktiskt så, en del är inte ett smack intresserade av att göra några hälsokontroller. Vi har det bra som vi har. Med den här matlådan och Coca-Cola fritt från företaget. Vi har inte tid att göra några hälsokontroller. Vi har frågor. Ja, får jag bara. Det är så många som säljer företagshälsovård. Och om vi tycker ju så här, att man ska ta massa prover, och vi jobbar ju för det här och föra ut den här kunskapen och våra läkare där då. Men då finns det andra läkare som erbjuder hälsoundersökningar med massor av prover. Precis. Och då vänder man sig dit. Precis. Så det gäller att utbilda
sina kunder och hoppas att de är kvar som kunder när man har gjort det. Nu har vi också utvecklat en informationsblad speciellt för arbetsgivare. Vad bra. Så den kan ni också lada ner. Och här står också lite argument om varför man ska göra det här till jobbet. Men det blir en... Det ska ta tid såklart. Att övertyga kunden är det man bara kör med efterföljande insatser att man inte bara gör det på testet. De säger till och med hälsoundersökningar i djur. Ja. Ja, varsågod. Vi kan ju också, jag har varit med där i arbetet, vi kan ju också hoppas på de här hälsoekonomiska kostnadsnyttor och rapporterna som kommer att komma här som ett komplement till alla riktlinjer. För ibland så är det ju det enda språk som förstås. Vill ni fortsätta att betala väldigt mycket för något som ger väldigt dålig effekt? Eller vill ni göra någonting annat? Så vi hoppas ju på det naturligtvis. Det är jättebra. Men det är ju också att det här är frågor om arbetsmiljön. Det är det som är vår specialitet. Att sälja en vanlig sån här hälsoundersökning kan ju vilken läkarmottagning som helst göra. Men vår profession som företagshälsovård, där vi arbetar med arbetsmiljöfrågor också, Ja, de finns inte med i just det här som beskriver levnadsvanorna. Men det som jag nämnde på förmiddagen, på det viset vi jobbar där jag är, där har vi vävt in en stor bit arbetsmiljöfrågor. I den. Också i det här riktlinjen. Ja. Kerstin ska prata mer på efter. Så nu, den första delen handlar mer om individinriktade hälsoundersökningar. Och Kerstin börjar prata om den här organisatoriska och arbetsmiljö. Bristande kunskap. Jo, men det kan man väl säga att det är det du nämner då. Men det kan ju också vara hos företagshälsovården och framförallt hos säljarna. Det gäller för dem också att förstå vad det är de säljer. Så egentligen så borde de vara med på det här seminariet eller ha särskilda utbildningar. Det är bra det. Och när jag jobbade på en stor privat hälsa så hade vi faktiskt utbildning till säljarna i riskbruksmodellen. Hur vi tänkte då. Som jag tror var rätt så bra och nyttig. Sen är det ju faktiskt inte så att alla företag har enormt med pengar. Och vi vill ju ha pengar när vi gör de här undersökningarna. Så att många har ju nog inte råd och prioriterar annat istället. Så det finns en hel del hinder i det här. Nu tänkte jag och Lydia att ni skulle diskutera lite mer om hinder för hälsoundersökningar via arbetsplatsen i små bikuppor. Jag tror ni kör bänkvis eller bordsvis, som jag säger så, att det blir det smartaste viset. Så gör det i 5 minuter.